Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen. Och en liten specialvideo här på kanalen. Det är nämligen så jag tänkte göra sån här som typ alla vloggare gör. En sån här Get to know me better tag. Och det är 100 frågor som jag tänkte svara på. Så det blir nästan som en Q&A, fast det är inte ni som har ställt frågorna. Hur gammal är du? Jag är 31 år gammal, född 1984, så jag ska fylla 32 i år. Hur gammal känner du dig? Ja, jag känner mig väl som 20 typ, ser ut som 12 brukar jag säga. Fysiskt så är jag väl 80. Vad har du gjort idag? Ja, idag så har jag spelat in lite med Whitbit och spelat in lite till Dualdi Gaming Extra, och så har jag gjort den här videon. Det är så långt jag har hunnit. Vilken film såg du senast? Senaste filmen jag såg, det var American Sniper. Med han som spelar huvudrollen i American Sniper. Bradley Cooper heter han. Vem ringde du senast? Det senaste jag ringde, det var nog min brorsa. Okay. För att jag behöver lite hjälp att sätta ihop möbler. Är du besatt av någonting? Besatt vet jag inte, men nej, det tror jag inte. Inte besatt. Är du rädd för blod? Nej, jag är inte rädd för blod. Varken andras eller mitt eget. Jag ser inte så jävla mycket blod så ofta. Så att... Beskriv platsen du befinner dig på just nu. Ja, jag sitter i mitt datarum. Framför mig så har jag en vägg. Bakom mig så har jag en vägg. Till höger om mig så har jag gardiner. Till vänster om mig har jag en dörr. Och här så har jag min dator och så vidare. Kan du nämna 5 statsministrar under 1900-talet i Sverige? Ja, då ska vi se. Per Albin Hansson, Tage Erlander, Göran Persson, Fredrik Reinfeldt, Ingvar Carlsson, Olof Palme, Torbjörn Fälldin. Måste kolla nu. Googlade du för att få fram svaret på föregående fråga? Nej, det gjorde jag inte, utan det är sånt jag tycker man ska kunna. Vilken färg är dominerande i din garderob? Ja, jag har ju vita garderober, så att det är ju bara vitt där egentligen. När vaknade du idag? Jag vaknade ungefär 07.58 då min klocka ringde för att jag skulle upp och sen spela in med Whippy. Vilken är din favorithögtid? Jag är inte så mycket för det där med högtider. Det är väl trevligt och så, men ja, om jag måste säga något, det får bli julafton, för då träffar jag släkt och familj som jag inte träffar så ofta annars. Vart i världen skulle du vilja befinna dig just nu? Ja, nog lite varmare ställe med lite sol och bra internetuppkoppling, så hade jag varit väldigt nöjd. Nämn en plats i världen du besökt som du aldrig vill återvända till. Alltså, jag kan inte komma på någon plats så där. Jag skulle inte vilja återvända till många bajamajor jag besökt på festivaler till exempel. Dit skulle jag inte vilja återvända. Hur vill du tillbringa din pension? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag funderar inte så jättemycket på pensionen just nu. Jag har ju ett tag kvar. Det är ändå 34 år kvar. Vad lyssnar du på just nu? Ja, det enda jag hör just nu, det är datorfläkten faktiskt. Och min egen röst. Har du någon gång brutit ett ben? Jag har aldrig brutit några ben. Vilka 5 saker vill du inte vara utan i ditt skafferi / kyl? Mat. Saker som underlättar att laga mat. Och that's it. Vem är din favoritkändis? Alltså, jag tänker så här, om jag skulle ha en favoritkändis så skulle det nog vara någon så här, den här personen skulle jag vilja dricka ett par öl med. Jennifer Lawrence kanske. Henne kan vi ta och dricka öl med. Jennifer, call me. Vad är du på för humör just nu? Jag är ganska glad faktiskt. Jag är på ett glatt humör helt enkelt. Mm. Vilka världsdelar har du varit i? Jag har varit i Europa. Jag har inte tagit mig utanför Europa. Så enkelt är det. Snarkar du? Jag snarkar ganska mycket, har jag hört. Det är inget jag blir så påverkad av, men andra har sagt att jag snarkar. Vilka yrken har du provat på? Då ska vi se. Jag började då år 2000 sommarjobba som labbassistent på Länsstyrelsen i Örebro. Sen efter det så har jag testat på att jobba i butik. Och då menar jag matvarubutik. Det var Lidl. Och så har jag jobbat på Willys. Sen så har jag jobbat på callcenter. Både som säljare och då kommunikatör, som det heter, att göra undersökningar och så vidare. Sen har jag jobbat med IT-support. Jag har utvecklat hemsidor. Jag har designat hemsidor. Och jag har varit YouTuber. Eller är. Vilket stjärntecken är du född i? Jag är då född den 22 oktober, vilket gör att jag blir våg.
Vilket är ditt favoritgodis? En vanlig chokladkaka är riktigt nice. Vad sa du senast? En vanlig chokladkaka är riktigt nice. Vilket var ditt bästa ämne i skolan? Ja, nu har jag gått både högstadie, lågstadie och mellanstadie och gymnasium. Men måste jag säga någonting som jag verkligen var bäst på, så var det nog engelska. Vad har du på dig just nu? Jag har på mig en t-shirt, ett par jeans, strumpor, ett par kalsonger och glasögon. De har jag faktiskt på mig. Vilken är din favoritaffär? Ja, för mig så är det inte så svårt vilken favoritaffär jag har. Steam. Där köper jag det mesta. Alltså, oftast mer. Det är inte så att jag går och köper mina kläder på Steam. Vad har du för storlek i kläder? Jag tänkte storlek på kläder. Ja, jag copy-pastade det här från en blogg, så att... ja, okej, hur som helst. Large, är det en storlek? Ja, då är det nog large. Vi säger large. Vad har du i dina fickor? Ja, vi ska se här. Tomt. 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 Och en mobiltelefon som vi kan lägga här. Nu har jag inget i mina fickor. Vad köpte du senast? Köpte lite affischer som jag väntar på att de ska komma hit från Danmark, tror jag. Hur många gånger har du flyttat? Jag tror det är 10 gånger ungefär. Om du var fast ensam på en öde ö, vilka 3 saker skulle du ta med dig? Aktivt kol för att rena vatten och sånt. En machete eller kniv. Ett tändstål. Är du morgon- eller kvällsmänniska? Jag är nog en kvällsmänniska. Generellt så gillar jag att sitta uppe sent istället för att gå och lägga mig sent, helt enkelt. Istället för att gå upp tidigt. Jag är som effektivast efter lunch och sen håller det i sig till typ 2-3 på natten. Senaste filmen du såg på bio? Alltså, jag går ju så sällan på bio så att jag minns inte. Det kanske var 3 år sedan jag var på bio senast. Det var nog Inglourious Basterds, var det? Ja, det var det. Har du blivit sydd någon gång? Ja, det är i huvudet. När jag var 6 år gammal så ramlade jag bakåt mot ett hörn. Och nu är det inte så att man bara ramlar bakåt random så. Utan jag satt på huk, tappade balansen och så låg in ett hörn i bakhuvudet. Har du någon gång badat naken utomhus? Ja, säkert. Ja, det har jag gjort på en festival en gång. Alltså, jag är inte så mycket för att... alltså, bada naken, så att jag var väl inte helt nykter, kanske. Vad åt du till frukost? Jag åt ingenting till frukost, utan jag tog en kopp kaffe. Hur såg ditt liv ut för 10 år sedan? För 10 år sedan, då jobbade jag på ett callcenter. Jag bodde i en liten etta ensam. Och ja, det var väl det jag gjorde. Jag jobbade och sov, känns det som, så här i efterhand. Har du någon gång åkt dit för fortkörning? Ja, skulle jag köra bil till att börja med, så är det nog inte fortkörning det stora problemet, utan det är att jag inte har ett körkort. Vem gjorde senast något extra speciellt för dig? Ja, det var när brorsan kom och spenderade hela 10 minuter här genom att hjälpa mig med ett par bordsskivor till mina möbler. Det var väl det, för han var nog jättetrött. Men kom över ändå och hjälpte till med mina möbler. Var lägger du din mobiltelefon när du sover? Den brukar ligga ganska nära huvudet av den enkla anledningen att annars vaknar inte av mina larm. Vad var det sista du åt? Ja, nu heter det, vad är det senaste du åt, i och med att jag hoppas att det inte var det sista jag åt, om man ska vara knuslig. Det senaste jag åt, det var tacos och tvärs. Vem är världens vackraste kvinna? Din mamma. Är du blyg? Ja, jag kan vara blyg i större nya grupper liksom av människor. Jag tror jag inte så jätteblyg när det är liksom man är kanske 2-3 stycken, eller det är folk som jag är trygg med. Men stora grupper, nya människor, kan jag tycka vara lite jobbigt, och då blir jag lite tillbakadragen. Vilken var den sista konserten du var på? Ja, nu är vi där igen. Den senaste konserten, för sista, jag hoppas jag har någon konsert i mig till, så att säga. Epic Rap Battles of History. Vad heter du i andra namn? Jag har faktiskt inget andra namn. Jag heter bara Fredrik. Har du varit med om en bilolycka? Ja, vad kan jag ha varit? 7-8 år. Men det var inget allvarligt, utan föraren somnade. Det var min mormor då. Somnade och vi åkte ner ett dike, helt enkelt. Men det var inga större skador. Har du något bevarat inom dig som ingen annan vet? Ja, men det tror jag alla har. Alla har väl sina hemligheter, så att säga, och tankar och så. Så tycker jag det ska vara. Vilken är den roligaste träningsformen? Ja, i och med att jag inte tränar, så... I don't know. Paintball är roligt, om man ser det som en träningsform.
ju kuta runt i alla fall. Har du några husdjur? Nej, det har jag faktiskt inte. När jag bodde hemma hos morsan så hade jag ju då två katter, men de är hennes. Så att de tog jag inte med mig. Vill du gifta dig? Jag vet inte. Alltså, jag tänker mer att det skulle vara en smidig, alltså juridisk lösning mer än en romantisk lösning liksom. Det beror på lite vad den andra personen tycker. Vad är du sugen på just nu? Vad är klockan? Ja, när jag spelar in här så är klockan 12.46. Alltså 1, 2, 4, 6. Vad är det konstigaste du ätit? Skunkspray. Beanboozled, sån här jelly beans med smak av skunkspray. Det är konstigt. Har du någon udda förmåga? Nej, ja, alltså det är väl ingenting jag har reflekterat över så. Om det är så udda. Det är väl imitera dialekter kanske. Men jag tror de flesta kan ju imitera någon dialekt. Alltså den enklaste dialekten att imitera, ja, det är liksom göteborgska. Och sen börjar jag prata helt plötsligt lite ytligt här i landet. Det är ganska roligt. Och sen har jag en liten grej som jag kan göra. Och det gör ibland, speciellt om jag har druckit ett par glas, att jag börjar tala dalmål. Och det är liksom, då har man kommit till Dalarna istället. Och där är det roligt och mysigt så. Sen kan vi köra någon typ av skånska också. Men jag vet inte riktigt vad jag är då, så att säga. Var växte dina föräldrar upp? De växte upp i Örebro, båda två, mer eller mindre. Morsan flyttade runt lite, men båda är födda i Örebro. Vad önskar du dig i julklapp? Ingenting. Har du någon gång uppträtt inför massa människor? Ja, det har jag väl gjort. Skolpjäser och grejer, men senaste gången var väl på TubeCon när jag satt i en panel med, nu ska vi se, Wilpans Beauty och Lovisa Kavaj. Göteborg. Eller Stockholm. Ja, man säger Stockholm. Jag har bott i Stockholm ett par år. Jag tycker om den staden, men det är bara liksom för att jag har bott där, tror jag. Jag vet inte. Jag hade bott i Göteborg, men jag var där mycket. Har du sett någon dö? Nej, jag har inte sett någon person dö. Nej, det har jag inte gjort. Har du någon gång ringt polisen? Jag har ringt polisen en gång. Det var 2007, tror jag. Där jag blev påhoppad av en kille bakifrån och blev lite slagen. Och då anmälde jag det, helt enkelt. Hur många grader är det ute? Just nu så är det 2 grader ute och solsken med sol. Vilken färg har ditt hus? Mitt hus är vitt. Vad sjöng du senast? Senast jag nynnade i alla fall, det var, vad heter den, Seven Nation Army. Dum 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 dum. Har du insett vilka som är dina äkta vänner? Ja, nu känns det som här... Frågorna kanske inte är jätteanpassade efter just min åldersgrupp. Men, ja, det har jag väl. Jag har några vänner som är riktigt nära. Har du någon gång varit medverkande i en rättegång? Nej, det har jag faktiskt inte. Varken som målsägande eller som åtalad. Har du svenskt ursprung? Ja. Hur mycket väger du? Ja, just nu så ligger jag på 80 kilo. Har inte riktigt gått ner det som var från jul och nyår. Så att jag ska ner 5 kilo ungefär planen. Har du ett turnummer? 22. Tycker jag ett bra nummer. Jag är född den 22 oktober så då... Fast jag tror inte på sånt turnummer så. Men vi kan säga 22. Vem kramade du sist? Har du någon gång åkt snowboard? Nej, det har jag inte gjort. Kan du åka skateboard? Nej, det kan jag inte. Nämn någon du beundrar och varför? Jag skulle kunna säga Keralis. För han är jättestor youtuber men väldigt down to earth så att säga och väldigt ödmjuk och trevlig och bra människa. Har du gröna fingrar? Nej. Har du svimmat någon gång? Nej, aldrig svimmat. När lärde du dig senast någonting nytt? Ja, senaste nytt jag lärde mig var väl idag säkert. Jag vill lära mig något nytt idag. Har du eller har haft något smeknamn? Ja, Fredde, Freddan, Figge, Figgen, Tratt. Vad skulle du göra om du fick full lön i ett år utan att behöva jobba? Jag har väl gjort som jag gör nu, typ spela dataspel och lägga upp det på YouTube. Är du vidskeplig? Nej, det är jag faktiskt inte. Jag tror inte på såna fokus-pokuserier. Vilken är dina största svagheter? Jag kan vara för snäll ibland och... Ta på mig saker som jag egentligen inte klarar av. Men säger jag ändå liksom. Ej, vad händer till helgen? Jag har ingen aning faktiskt. Inga planer. Än. Man får se vad som dyker upp. Om du skulle få 1 miljon kronor för att hugga av den hand du inte skriver med. Hade du gjort det då? Nej, till att börja med så är 1 miljon kronor är egentligen inte så mycket pengar. I Örebro så är det ett halvt hus. Jag vill ha ett helt hus. Vad har du gjort idag för att ditt liv ska vara bättre imorgon?
Ja, jag har rensat upp lite i köket för att då slipper jag se dig imorgon. Nämn tre saker du absolut inte kan göra. Jag kan inte vara osynlig. Jag kan inte flyga utan hjälp. Jag kan inte hoppa från en 10 meters byggnad och överleva. Vilken är din favoritrestaurang? I Örebro skulle jag säga att det är en italiensk restaurang som heter Amano. Bada eller duscha? Jag gillar att duscha. För ofta så, ja, jag kommer på bra tankar när jag står upp och duschar. Liksom, då får man en liten meditationstid. Typ. Är du bra på att laga mat? Nej, det skulle jag inte säga. Har du varit tvungen att använda uniform i något jobb du har haft? Ja, det har jag faktiskt. När jag jobbade på Lidl så var jag tvungen att ha deras kläder på mig. När och varför var du på sjukhus senast? Jag hade problem med njursten, så att jag var på sjukhuset var i december någon gång. Eller var det november? November, december. Vilket är ditt drömyrke? Alltså, hade jag fått välja så här... Alltså, YouTuber tror jag är riktigt roligt. Det skulle jag vilja testa på. Har du några piercings? Nej. Löskokta, hårdkokta eller stekta ägg? Jag gillar nog stekta ägg bäst. Om du fick resa tillbaka i tiden och återuppleva en händelse, vilken skulle det vara? Det hade ju varit lite coolt att typ måste ta med sig en kamera då och gärna återkomma. Typ visa när den första ryggradsdjuret tog sig upp på land. Det hade varit lite coolt. Vad gjorde du 08.00 i morse? Jag gick upp. Jag hade väl legat 2 minuter i sängen och typ kollat Facebook ungefär. Har du gråtit idag? Nej, det har jag faktiskt inte. Jag gråter väldigt sällan. Vad ska du göra när du har svarat på alla frågor? Då ska jag ta och klippa ihop det här. Ja, kära tittare. Jag hoppas ni tyckte det här var en trevlig liten video. Så att om ni tyckte att det var en trevlig liten video, tryck gärna på tummen upp. Och lämna gärna en kommentar. Är det någonting ni vill se annat i den här stilen, så hojta till. Och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så syns vi helt enkelt i nästa avsnitt. Hej hej. Monster Trucken. Hallå. Hej. Hej på dig. Jävlar, kör vi det. Nej, men hörru, inte fastna med däcket. Jag vill leka mer med den. Akta, polisen. Hallå. Inte skjut. Nej, men vad fan. Ska vi se, pitch roll. Flip. Aha, F. Då flippar man upp något. Okej, ja men du. Ja. Tack. Så, där dog du. Hörru, polisen, akta dig.